Han är ju en av Sveriges mest kända och omskrivna brottslingar. Det ökända Norrmalmstorgsdramat var ett av de rån som satte honom på löpsedlar både i Sverige och internationellt. Men Clark Olofssons historia är komplex. Å ena sidan var han för många en karismatisk folkhjälte som porträtterades som intellektuell och rolig. Å andra sidan växte han upp i en dysfunktionell familj med en alkoholiserad pappa, medberoende mamma, och han placerades i fosterhem som 8-åring. Efter första domen som 16-åring blev han snabbt en notorisk återfallsförbrytare och dömdes för mordförsök, övergrepp, stöld, narkotikahandel och många bankrån. Det har totalt blivit 31 år i fängelse och han är den i Sverige som lyckats rymma flest antal gånger, 17 gånger. Nu har Jonas Åkerlund skapat en serie som bygger på sanningarna och lögnerna i Clark Olofssons självbiografi. Och i huvudrollen ser vi Bill Skarsgård. You guessed it allihopa! This here is Sir Robbie! And this here is Embo! The bomb! If you touch on it, it will explode! Boom! If you're in one way, it will explode! If you fuck with us på något jävla sätt, it will explode! Fuck with us! Du var ju inte född när Clark Olofsson härjade som värst. Vad visste du om honom innan du satte dig in i det här projektet? När jag växte upp så vill jag bara minnas att Clark var... Det var så här, någon löpsedel utan kontext, typ. Rymning, Clark Olofsson, alltså tre fångar plus Clark Olofsson. Jag förstod, aha, det är någonting med den här personen som gör att han är nämnd värd i tidningar. Men jag tänkte bara att är man kriminell och känd så måste man vara typ massmördare. Så det var liksom en sån att han fanns bara som någon slags eko, för han var inte alls relevant i mitt liv. Nej. Jag är för ung för det. Men när det här projektet kom på tal så var det egentligen... Ja, Jonas Åkerlund ringde mig och var så här... Tja, Netflix har snackat med mig och... Så här, de ska nog göra en serie på Clark Olofssons liv. Det kan bli skitkul. Och jag bara, okej. Okay. Och det fanns inget mer än det. Okej, okay, han bara, men kolla på det. Och så hade vi... Jag kände Jonas lite grann ytligt bara, men han är så jäkla skön liksom. Så jag bara, fan, jag hade så jävla bra snack med honom. Jag bara, okej, men jag ska göra min research. Så går man in och bara så här, scrollar in genom Wikipedia. Den tar aldrig slut. Alltså hans liv tar ju, det är bara så här, man bara, vad fan skämtar du med? Alltså det är så här, det är bara så här, galenskap på galenskap på galenskap på galenskap. Och det är liksom en dröm. Det är en drömroll. Han är svensk. Alltså det är hur roligt som helst. Så det var liksom det tilltalande området. Man bara, fan, det är så anti-Sverige. Mm. För att han är för mycket på alla sätt och vis under en tid när ingen skulle vara för mycket i Sverige. Fan, kör du med strumpa för? Du är ingen som vet att det är du. Kommer aldrig bli känd. Måste börja tänka på din image. Men det är jävligt bra, eller hur? Ja, visst. Lugnt och fin. Hur tog du bomben? Men var det svårt att bli honom? För det är en sak att läsa om en kille på en Wikipedia-sida. Och en det här är ingången till projektet. Ja, precis. Men sen så också att porträttera honom och förstå honom. Varför han gjorde alla de här brotten. Varför han kunde svika så många människor. Ja. Jag älskar att göra min research. Och här så finns det... Alltså det finns rörligt material på Clark från att han är 16 till att han är så gammal som han är idag. Mm. Han är också en person som har använt media. Han är ju liksom den första influensen. Ja. Så, och gangster. Så det är liksom, man bara, hur kan man bli kändis och gangster? Alltså, de ska inte gå ihop. Mm. Självaste statsminister Olof Palme har bett om min hjälp. Nej, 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 nej. Terroristen har bett. Tommy Pony, min vän. Jag heter Tommy och du är inte min vän. Nej. Nej. Hälsa Palme att jag gör det. Okej. Men visst var det så att du träffade honom också? Inför inspelningen?
Jag har träffat honom, ja, inför inspelningen. Hur var det mötet? Så det är märkligt, att träffa en person som man har fokuserat så mycket på. Mm. Det är så, jäklar, här kommer han. Men många skärmades ju av honom. Han hade ju talets gåva, han fick många att skratta. Ah. Skärmades du också av honom? Ja, oh ja. Verkligen. Han är otroligt karismatisk. Mm. Och det har ju varit hans styrka och hans vapen. Att, alltså hans humor. Så att, jag tror det finns nästan ingenting som är så avväpnande som att få någon att skratta. Mm. Det är för enkelt att säga, men han är det här och det här, eller han är en skurk. Så, men det är, på papper så är han ju en skurk liksom. Men ser ni en risk med att ni gör en serie om honom, att myten om den här karismatiska, nästan gentlemannarånaren, får nytt liv? Jag tycker att, jag vet inte, alltså, budskapet är jäkligt tydligt i showen. Om man kollar alla 6 avsnitt så är du observant nog så förstår du. Är det rätt eller är det fel? Är det sant? Ja. Han är den kändaste brottslingen i Sverige. Historien kan vara fantastisk. I alla fall. Även om han inte borde glorifieras som person. Klart! Vart ska du? Clark! Vänta! Ska du? Ja, jag parar lite klockor bara. Satan i helvete. Kolla där. Ja. Åh, satan. Kolla där. Ja, men det är bara att glömma Clark. Alltså, du har inte en chans i helvete alltså. Det där är fan brudar med stil. Och jag är Clark jävla Olofsson. Serien är ju oerhört intensivt, högt tempo. Hur var inspelningen för dig? Du är med i princip varje scen. Ja, nej, den var lika intensiv. Som det såg ut. Ja, alltså det är... Jonas skriver ju mycket... Han älskar montage. Mm. Och det är minst ett montage i varje avsnitt. Men det är väldigt mycket scener. Alltså mängden scener. Mm. Så det enklaste att göra det är om du och jag ska göra en tv-serie ihop och allting utspelar sig i det här rummet eller i den här lokalen, mm, så är det ganska lätt och bekvämt att spela in den. Så vi har 2 kameror här och det här går jättebra. Men har vi 100 scener per avsnitt, då är det 100 locations. Så att tempot var så här hela tiden. För att vi var så här, och Jonas vill ha så mycket skott också som möjligt för att han klipper i så högt tempo. Så vi dubbla kameror och det är bara få liksom så mycket coverage du kan få i en scen. Du kan fan allt, Clarken. Svårare än så är det inte. Vad vill dit då? Fan är vi då då? Vad fan ska du där göra? Vi kommer ju därifrån. Vinden säger ju dit då. Vad fan är det där? Det där är bommen. Den har ett eget liv. Man vet fan aldrig när man gör sådär. Den är båtens kuk kan man säga. Skalla lite på den. Okej. Nu ska vi ha kul, du och jag. Men utöver att vi får följa hans brottsliga bana så ser vi också privatlivet. Och han var ju en jäkel på att få kvinnorna på fall. Alltså det går inte ens att räkna hur många sexscener det är. Nej, de är korta i alla fall. Ja, de är korta. Men är det bara en dag på jobbet eller är de scenerna extra någonting att spela in? Ja, jag tycker inte det om är så, alltså det är ju en del utav jobbet, men det är inte så jäkla roligt liksom, alltid för mig i alla fall. Och då sexscenerna är så här långa i manus. Ha? För att om vi har ingen tid heller, så det är så här, ja, nu av med kläderna, knulla, kör och sen så ja, upp, in, nu ska du på med lötskägget och nu ska du in dit, så det var liksom sån stress på det också. Det är ju få förunnat också att få sätta sig in i en människas liv och ta del av allt det här materialet som du nämner är oändligt. Och det finns ju inte så många likheter era personer emellan. Nej. Men känner du att du ändå har lärt dig någonting personligen? Det finns någonting befriande att spela en karaktär som inte bryr sig om vad andra tycker om honom. Det är så jäkla rörigt, keggigt och sårbart att vara skådespelare. I och med att man, jag vet inte, det finns så här...
att vara en profil på något sätt, så är det så här, okej, går du in på internet så kan du hitta vad som helst som skrivs om dig. Att folk tycker och tänker och säger att du är någonting eller att du inte är någonting. Eller att du är... Och det är också så här, vad andra människor tycker om och tänker om dig. Och jag vet inte om det här blir så här, men det finns någonting befriande med att spela en karaktär som Clark i alla fall. Att så här, men han sket i det, och sen gjorde han det för mycket och det var liksom inget bra. Men förstår du den... Absolut, tesen av att våga stå kvar vid att vara den man är. Ja, var den du är. Var liksom, var den du är, och vissa människor här i livet kommer kanske avsky dig. Och det säger kanske mer om dem än vad det gör om dig. Tror du att han idag har förstått hur många personer han har svikit, sårat, bedragit och förstört livet för? Tror inte att han förstår tillräckligt mycket i alla fall. Eller att han tänker tillräckligt mycket kring det. Mm. Men jag vet inte, det är svårt för han kommer säkert se det här. Men det är liksom, han är en individualist. Och det är han. Så att det är, man tar hand om sig själv. Let the party begin. Ja, partyt börjar på torsdag. Det är i alla fall då Clark har premiär på Netflix. Tack Bill för det samtalet.